Vilken konstig tröja jag får mig. Vad är detta? Vad har jag köpt? Hejsan hejsan och välkomna till första videon efter jul. Jag hoppas verkligen att ni har haft en bra jul. Det hade i alla fall jag. Jag firade jul hos min syster och hennes familj. Så det var ju barnen och sådär. Och sen så var det min systers mans mamma var där också. Och sen så var det liksom hela Jonsson-skaran av syskon. Det var i alla fall jättetrevligt och vi tog alltså så mycket bilder och sånt. Så det är kul att spara liksom så här familjefoton och syskonfoton och sådär grejer. Så överlag, det var jättetrevligt. Och sen så när vi kom hem så hade vi så här lite mini-firande här hemma också. Jag hade en jättebra jul. Alltså det var lugnt och skönt och trevligt och sådär. Och som ni vet, som jag sa i min mukbang, så har jag lite julledigt nu. Men jag vill gärna spela in någonting ändå, så att det är det jag gör idag. Men överlag så kommer det vara rätt lugnt på kanalen nu liksom under jul och nyår och sådär. För jag behöver det. Jag behöver liksom lite lugn och ro och inte såhär behöva tänka jobb hela tiden. För att det är ju så med det jag sysslar med, att man har det tänket hela tiden. Från man vaknar till man lägger sig. Man blir rätt trött i huvudet, så att lite lugnt tar vi det på kanalen. Men ja, jag vill ändå filma någonting ändå. Men i alla fall så börjar nyår närma sig. Och här hemma hos mig så kommer vi ha en spelkväll. Så att i stort sett alla mina syskon kommer hit, förutom en av mina systrar. Och vi ska så här spela massa spel. Vi har ett Harry Potter-spel som vi ska spela. Det heter typ Harry Potter Trivia eller någonting. Säg inte det här till resten av mina syskon, men jag och Ida tjuvspelade lite det igår. Bara för att se lite vad det är för frågor och så här, och se ifall vi kan någonting ens. Men det kunde vi, för att vi älskar ju Harry Potter. Så det ska bli kul. Så blir det liksom så här snacks och bara häng liksom. Så det ska bli jättekul. Men det jag ska göra i dagens video har med Kaja att göra. Jag gjorde en video på det här när jag testade hennes ögonskuggspalett. Som ni såg i videon så blev jag väldigt positivt överraskad. Och jag har ju bara använt den här sen den kom i posten, sen jag gjorde den videon. Den blev min go-to-palett och det är så kul. Och jag har ju liksom bara festat på de här kopperaktiga skuggorna just nu. Det jag har som en go-to-look just nu, det är att jag tar Santa Teresa och lägger liksom över hela ögonlocket. Och sen går jag in med New York, som är den här koppar metalliska skuggan, och det lägger den liksom på själva ögonlocket och lite under ögonen, så blir det så här. Ja, wow. Och sen så tar man London och Ibiza och blandar och lägger in revrån och på brynbenet. Alltså, det är min go-to look nu. Och som ni vet så köpte jag både ögonskuggspaletten och borstsättet. Men eftersom att det var så mycket strul när jag la beställningen, för att det var liksom så många på hemsidan, så blev det två beställningar, vilket jag inte kom ihåg att det blev. Så att då blev jag så här, va? Vad ska jag göra nu liksom? Men jag gjorde ju ändå videon på ögonskuggspaletten. Men jag har fått så mycket frågor då om så här, om borstarna har kommit, och ja, det har de. Och då frågade jag på min Insta-story om ni ville att jag skulle göra en video där jag testar borstarna, och det ville ni. Så jag ska använda borstarna i den här videon och gå in i de här lite mer lilaaktiga skuggorna som jag också fått förfrågan om att göra. Så det ska bli jättekul! Vi sätter igång! Så jag tänker att vi ska börja med att kika lite på borstarna. Så alla borstarna ser ut så att de har att det står Kaja och sen så vilket nummer borsten har. Man kan köpa dem både för sig eller i ett set, och det var det jag gjorde. Det blir ingen skillnad i priset, tror jag. Eller jo, jag tror att setet har någon så här discount just nu, att det kostar typ 600 eller någonting. Men originalpriset är 840 för setet. Och köper man dem för sig så kostar alla 140 kronor styck. Här har vi då alla borstarna, och som ni ser så har vi många som är väldigt fluffiga. Och sen så har vi en som är lite mindre, och sen så har vi den här snedskurna borsten. Jag är väldigt förvånad, för de är extremt mjuka och de är veganska, så det är jättebra. Jag tycker det är bra att det är många som är fluffiga, för det är någonting som jag använder väldigt mycket. Men jag hade önskat att det fanns en ännu plattare borste som den här. Den är lite platt, men den är fortfarande väldigt fluffig. Att det fanns någon ännu plattare för att använda till de metalliska. Men jag tror att de typ sa någonting om att man ska använda en fluffigare borste till metalliska skuggor. Det brukar inte jag göra, utan jag brukar använda en väldigt kompakt borste och packa på. Men ja, vi ska köra på det idag med den här i alla fall. Men en borste som jag inte är nöjd med, det är faktiskt den här snedskurna. Den är lite så här slarvigt skuren. Jag vet inte om det bara är min som har blivit så. Men den är typ så här jätteojämn. På ena sidan så är det typ en del som är jättemycket kortare, eller jättemycket jag vill ta i, men det är kortare och det stör mig. Och sen så är den också lite, alltså den är lite typ sträv. Den ska jag använda under ögat och det kan ju riva liksom. Jag har exempelvis den här från Kix. Den har till och med två sidor, en spoolie och en sån här borste då helt enkelt. Och den kostar 79 kronor. Och den är liksom mjuk i stråna. Och
alla stråna är i rätt längd. Medan på den här så är den lite sträv som sagt. Och så är stråna ojämna. Och liksom det är sån stor skillnad i pris. Och jag tycker liksom såhär 140 spänn för en sån här borste. Och sen så är den liksom sträv. Och vissa strån är kortare. Jag ska visa er. Visst så är det inte världens största grej att det är liksom så här några strån som är kortare. Men jag, så här, 140 kronor och den här kostar så här 79. Hela borsten är typ ojämn. Jag vet inte som sagt hur mycket kameran tar upp det. Men det stör mig. Och så jämför man med den här liksom. Ni ser. Kicksborsten är jättejämn i stråna och sådär. Men sen när man liksom kollar på de här blendingborstarna så är de ju jättefina och så mjuka. Och de kommer bli jätteroliga att använda. Eller roliga, men alltså de kommer bli, det kommer bli så bra. För att de är perfekta. Det är precis så här. Alltså den här, den är min favorit. Det är nummer 4. Den kommer vara fantastisk, ska ni veta. Så att de här borstarna hade jag ju kunnat lägga 140 spänn på. Eller kanske inte, det är lite pricey ändå tycker jag. Men de förstår jag ju för att de kommer vara väldigt, väldigt bra. Det vet jag redan nu, men den här 140 spänn, nej, det tycker jag inte. Men vi ska ju se hur det blir när man använder dem också. Jag tänker att Mykonos, den kommer jag använda som en basskugga liksom, för jag tyckte att den var så fin och den var verkligen pigmenterad och ger verkligen en bra grund för att fortsätta med skuggorna. Och sen så tänker jag att jag ska ta Stockholm och inte använda Santa Teresa, för att den är mer alltså åt det orangea hållet och det passar bättre till kopparfärgerna. Så jag tänker att jag kör bara på Stockholm. Sen så kommer jag gå in med Cape Town som är den här lila skuggan, också gå in i Globe-linjen och sådär. Och sen efter Cape Town kommer jag gå in med Paris och bara mörka på kanten av ögat. Och sen så kör vi den här metalliska skuggan. Det tänker jag. Och sen så tar vi Ibiza för, som en highlightfärg. Just för att London är mer champagne. Jag tycker det blir bättre till de kopparskuggorna. Ja, men då vet vi lite hur vi ska köra. Och kanske att jag går in med Marrakesh också för att mörka det ännu mer. Vi får se lite hur det faller sig. Nu så ska jag bara ta och fixa upp mitt stativ. Alltså, jag har aldrig nyårslöften. Men om det är något nyårslöfte jag ska ha i år så är det att köpa ett stativ. För det här är irriterande. Jag tänker att jag börjar med nummer 5. Det är en sån här fluffig borste men att den är lite plattare än de andra. Och det kommer bli perfekt nu när jag ska lägga den här basskuggan, alltså Mykonos. Den här, alltså jag älskar den färgen. Jag har aldrig gillat såna färger innan för att jag har verkligen inte märkt någon skillnad på om jag använder dem eller inte. Men nu gör jag det, vilket är kul. Och förresten, i min förra video så hade jag mascara. För att jag visste inte ens att skuggorna skulle komma den dagen, men det gjorde de. Men nu har jag inte mascara så det blir lite lättare att jobba. Borsten funkade toppen för det. Så oväntat. Okej, okay. Jag använde precis borste nummer 5. Och den jag ska använda nu är nummer 6 som är i mitten. Och om man jämför 5:an och 6:an så ser man att 5:an är ju, alltså den är plattare. Och den är mer kompakt. Den har mer strån. Så den var väldigt perfekt för att använda då till Mykonos. Och 6:an den är fortfarande rätt platt. Men den har inte lika mycket strån. Så att den blir väldigt bra för att använda till den här transition färgen jag ska använda. Och sen så har vi då nummer 4 som är här längst ut i hörnet. Den har väl lite mindre strån igen. Och den är mer liksom, alltså som en tipp. Så den kommer jag använda till Cape Town sen. Men nu ska vi ta nummer 6 då. Så nu lägger vi i alla fall Stockholm här då. Jag tycker det ser jättebra ut. Alltså verkligen. Och sen så är det här kluriga då. Om de här borstarna är bättre än mina vanliga borstar. Och alltså jag vet inte, det är inte så att jag märker värsta största skillnaden. Jag tycker fortfarande att de är väldigt bra så. Man får avgöra lite själv om man tycker att det är värt att köpa dem eller inte. Man behöver liksom inte köpa hela setet. Men man kan ju köpa någon blendingborste åtminstone för att de här är riktigt, riktigt bra. Så nu så ska vi då gå in med Cape Town. Jag är väldigt taggad på den här. Och jag tänker då att jag ska använda nummer 4 till det som är lite mer pointy. Eller vad ska jag säga. Okej, okay, I see you. Vi får jobba in det lite. Vänta här. Jag tycker att det blev väldigt fint. Jag ska se, nu har jag redan haft Stockholm under. Så jag vill bara se hur den ser ut. Så ser den ut själv. Den är lite brunare än vad jag hade trott. Jag vet inte om det är för att jag har Stockholm under. Men ändå så här när man tar bara på fingret. Den är lite brun. Jag hade hoppats på att den verkligen är, alltså den här färgen, typ som min tröja. Jag tar nummer 3 borsten. Och så tar jag samma skugga. Nu blir det bättre. Jag är alltid lite skraj över borstar som nummer 2. Just för att de är alltså rätt kompakta. Och jag vill inte att det ska bli för mycket. Men jag ska gå in med den. Och jag tänker att vi tar då
Paris. Och lägger liksom lite på ytterkanten för att mörka till det lite. Och blanda in lite i globlinjen. Jag känner verkligen att jag är lite sugen på att köra lite mörkare idag. Alltså jag brukar ju inte köra mörka skuggor annars, men de här färgerna som jag använder idag passar så bra till det, så vi kör på det. Jag tar återigen borste nummer 2 och går in med Marrakesh. Nu ska vi se, jag vill bara swatcha den en gång. För jag såg någon video på en tjej som inte tyckte den var pigmenterad. Här har vi den bara på fingret. Är den pigmenterad eller vadå? Ja, nej, den är riktigt pigmenterad alltså. Och något jag vill poängtera, det är att jag jobbar ju nu med lite mörkare skuggor. Och alltså, det har inte fallit någonting under ögonen. Jag har inte behövt dra bort någonting överhuvudtaget. Och det, som ni ser, liksom, det är ändå lite mörkare skuggor. Så det, ja, jag är väldigt impressed över det. Jag tänker att vi tar lite på nederfransraden och sen så går vi in med den här metalliska skuggan. Som det sista vi gör liksom. Då ska jag nu ta och använda den här nummer 01 då. Den här som jag inte är jättenöjd med. Den är sträv alltså. Jag vet inte, jag är ju känslig under ögonen. Ja, men vi kör. Jag tänker att vi går direkt på Cape Town. Jag brukar liksom alltid använda såna här borstar till att lägga under ögonen. Så, vi går in med Paris. Och sen så Marrakesh då. Sådär. Ja. Den är sträv. Och det gör ont. Det gör det. Nu så ska vi fall gå över till den här jättefina metalliska skuggan som jag är fruktansvärt taggad på. Den är så fin. Den är så fin. Och då tar jag då nummer 03, den borsten. För att vi har ingen så här platt kompakt borste. Och jag tror att det är den här som hon, Bianca, använder själv. Så vi testar väl och ser ifall det blir bra. Alltså den är rätt stor för att lägga sån här, ja. Ja men titta, ja men titta. Och jag tänker mig att vi kommer lägga två lager, så som jag gjorde i förra videon, för att då förstärks det ännu mer. Okej, wow. Nej men alltså, titta på det här. Nu föll det faktiskt lite under ögonen. Nej men alltså, kolla. Ja, det är så fruktansvärt fint. Ja, jag vill lägga lite på nederfransaren också. Nu ska vi gå in med Ibiza, som är den här isiga färgen, som är jättefin. Sådär, nu är jag klar, mascaran är på och sådär, och here's the final result. Jag tycker det blir jättefint. 840 spänn för 6 borstar. Det tycker jag är lite mycket. Och liksom så här 140 spänn styck, då är väl de här kanske inte lika viktiga. Då tänker jag att då kan man ju liksom använda såna borstar som man redan har för de här. Men att man kanske införskaffar sig de här blendingborstarna, för de var riktigt, riktigt bra. Jag ska alldeles strax ta och zooma in så ni verkligen får se hur det ser ut. Men något som, alltså så här, jag vill lägga märke till nu, det är liksom att jag brukar inte göra alltså såna här typer av ögonskuggsminkningar. Det var länge sedan jag gjorde en sminkning med den här färgen, men jag gillar att göra såna sminkningar. Men så jag gjorde den nu, så är den ju lite mer heavy. Det man hade kunnat göra för att få den lite mer så här vardaglig, man kan ju givetvis ha det här också till vardags, men ni förstår. Då hade man ju bara kunnat använda Cape Town och sen så lägga den här metallic skuggan. Och inte liksom hålla på och mörka till det. Det är ett alternativ. Vilket jag antagligen kommer göra om jag ska använda de här skuggorna till vardags. Annars så kör jag med mina kopparskuggor där. Bronsaktiga. Det är ett säkert kort. Men nu ska jag ta och zooma in i alla fall. Här har vi då själva sminkningen. Visst är den här metalliska skuggan så fin. Alltså det är typ jobbigt fint. Samma sak med den där bronsskuggan. De är verkligen pigmenterade. Men här har vi den. Jag är skitnöjd. Jag tycker det blev alltså jättefint. Så min slutsats är att jag gillar Kaja. Och jag gillar borstarna. Men vissa är väl mer värda att köpa än andra. Och sen så har vi då den här ettan som jag inte är nöjd med. Jag vet inte om det är så här just min som har blivit lite fel. Men som sagt, den är ojämn i stråna och den är sträv. Men de andra borstarna tycker jag om. Och där får man liksom avgöra lite själv hur mycket man vill lägga och sådär. Men alla är bra. Och sen så tycker jag väl att
blendingborstarna var riktigt bra. Så ska jag nog säga. Ja. Men det ska bli skitspännande att se vad som händer näst med Kaja. Vad för produkter det blir nästa gång. Och om ni vill så gör jag givetvis videos på det också. För att det här var skitkul tyckte jag. Och jag är nöjd med produkterna i stort sett. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Och gjorde ni det, ta gärna och tryck tummen upp. Glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan. Så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Och har ni inte gjort ett Google-konto, gör det så att ni kan prenumerera på min kanal. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Och vi kommer väl inte höras innan nyår. Nej, då får jag också säga gott nytt år. Ja, vi hörs helt enkelt i nästa video. Hejdå!